Hallo, wir sind beim nächsten. Wir sind bei Oakport. Das heißt, keine Ahnung. Aber wir starten es mal. Sind drei Ja, das musst du Durchgänge. auch hören, da. Okay, her and is dying. Ja, klingt ja schon mal sehr, Hans ja. Röst är ganska irriterande. Sehr. Wie nennt man das? Freundlich. Ja, irgendwie so. Hans Röst ergänzte in der Tierende. His voice is pretty annoying. We saw three swimming moose. We saw three similar similar. We saw him come walking across the bridge. We Vi saw såg honom honom komma. komma. Gående över Över bron. bron. Den Hon satsen ställer blev. ofta överraskande frågor. She often asks surprising questions. Vi hittade två sovande igelkottar. Vi found two sleeping hedgehogs. Watch out for swimming moose. Se upp Se upp för för simmande älgar. simmande älgar. Boken var överraskande bra. The book was surprisingly good. She came walking. Hon kom gående. We found two sleeping hedgehog. Vi Vi hittade hittade två två sovande sovande igelkottar. igelkottar. Vi såg tre simmande älgar. Vi saw three swimming moose. Det kom hand in hand, den kom gående. Hon kom gående. She came walking. Komisch. Den döende fågeln sjöng sin sista sång. The dying bird sung its last song. Jetzt haben wir schon Song. Ja, gut. Hon tycker om att ställa irriterande frågor. She likes to ask annoying questions. Ja, das könnte ich auch sein. Den döende mannen hade en sista önskan. Dying man had one last wish. Es war traurig. Mina föräldrar tycker att du är irriterande. Lol. My parents think that you are annoying. She often surprised. Was she asks surprising questions. Hon Hon ställer ställer ofta ofta överraskande frågor. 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 Vi hittade två sovande igelkottar. Vi hittade två sovande igelkottar. En sköldpadda kom simmande. Swimming turtle came. A turtle came swimming. A turtle came swimming. Den Okay. döende fågeln sjöng sin sista sång. The dying bird sang its last song. So jetzt haben wir es aber richtig. En sköldpadda kom simmande. A turtle came swimming. Turtle swimming. Came swimming. Hallo. Wenn ich das klicke, dann möchte ich das auch gerne auswählen. Du. Ich
Nummer 2. She used to read sitting at a table und brückte Leser sitzende wie at board. The police are following a running man. Polisen följer efter en springande man. Pojken tittade ned från sin flygande matta. The boy looked down from his flying carpet. Das war Aladdin. I remained lying in the bed the entire day. Ja. Blivande? Bliv? Okej, bliv flygande. Blev. Ligga i sängen hela dagen. Vem är din blivande fru? Who is your wife? Future wife, huh? Oh, blivande fru is future wife, okay. Se upp för lekande barn. Watch out for playing children. Jag vill se de hängande trädgårdarna. I want to see the hanging gardens. Okay. He kicked a sitting man in the leg. Han sparkade en sittande man på benet. Han slog en sittande man på benet. Parken var full av lekande och springande barn. The park was full of playing and running children. Oh, schrecklich. Tut mir leid, ich mag das nicht. Aber gut, ich kann es auch verstehen. Kinder sind halt nun mal so, aber ich hab's lieber mit der Ruhe. De äter mat liggande. They eat food while lying down. Han är min blivande man. He is my future husband. Han blev sittande. He remained sitting. Pojken tittade med ned från sin flygande matta. En kanin med långa, hängande öron. A rabbit with long, with long hanging ears. Watch out for playing children. Se upp för barn. Jag önskar mig en flygande matta. I wish for a flying carpet. Who is your future wife? Vem är din blivande fru? Fru. Jag såg en kvinna liggande på en soffa. I saw a woman lying on a couch. Yeah, wow. Jag vill se de hängande trädgårdarna. Jag vill se. Jag vill se de hängande trädgårdarna. Trädgårdarna. Ja, ah, det har jag falsk geschrieben. Jag har fast R vergessen. Trädgårdarna. Titta, en flygande ko. Look. A flying.
go. Vem är din blivande fru? Who is your future wife? Boing. Und Nummer 3. Det är svårt att komma på en passande mening. It is difficult to come up with a suitable sentence. Vi hade ett givande samtal. We had a rewarding conversation. Kräftorna är levande när de dör. Jag tar när crayfish are and the crayfish lived when they the crayfish live are alive when they die. Det är en fråga för kommande generationer. And that is a question for future generations. I want a working clock. Jag vill ha en fungerande klocka. Klocka. It is a telling example. Det är en talande exempel. I am a talking moose. Jag är en talande älg. Vi har bara en fungerande dator. Working computer. We had a rewarding conversation. Vi hade ett givande samtal. We will study this during the coming week. Vi ska studera denna under den kommande veckan. Kommittén fortsätter sitt arbete under de kommande månaderna. Kommitté continues the work during its coming months. Continue its work. It's very good during the coming months. Det är ett talande exempel. It is a telling example. Håll drömmen levande. Keep dream alive. Keep dream alive. Keep the dream alive. Är det ett passande namn på en hund? Is it a suitable name for a dog? Fordonet innehåller levande djur. The vehicle is contains live animals. The vehicle contains live animals. Klingt komisch.
Vi hade ett givande samtal. Hä? Vi hade ett givande samtal. Samtal. Och hade du köpt med nummer 1 av det? Det finns inga passande jobb för dem. There are no suitable jobs for them. Vem vill inte ha en fungerande relation? Who does not want a working relationship? Där måste jag nisen. Jag har aldrig träffat en talande häst förut. I have never met a talking horse before. That is a question for future generation. Det är en fråga för kommande generationer. Generationer. Yes, continue. Active participles. Varas. I see. Good. Nu har man nästan avgörsköft och vi ser någon på nästa maj. Skön att snacka när han går stå av med smittsutsåhören. God, bis dann. Tjus!